Kogla Christian. Till mer en stor glädje att kunna sätta ett lock vi är vara kursen årsens verksamhet för 2011. Jag hade det så avvärt att så att två som i fjol rättali är en familj som har varit i växlar runt Tøynar. Men andra vi att har haft tötning götte. Här vi kunna se möjligheten och att gagna detta telefonen som ligger så nere gång, nämligen Utluna som har bergat många föreningar och förlövat många föreningar i Norge, inte minst några showfolk vi slipper någon sån här tog. Och det är ju Utlaböra blivit känt, den första Utlaböran, stora part av heimen, bland annat orsaka av ter och orsaka av öron versioner som har varit gagna till sig av och förädlarna och just till en produkt som kan säljas kring alla hem. Jag hade att man måste säga att hvis man läser sjövna sig till så hur det varit en speciell person för att du är smådranger. I skilte till långt som ett vara gammalt att gjorde du en uppgave här till grädde fra att du vill levera en verksamhet och vad du atleider. Jag vill initiera till och tema som du har i arbete en blöjan bil framöver och vana till att du kommer att få ett ännu större virke och en ännu större succé vid tøynen og at framöver. Hjärtat lukker vi över kursen årsens i verset 2011. Ja, först av allt så vill jag tacka för en höjden att det var årsens i verset 2011. Hvis jag skulle lyfta efter av mina i verset karriär så tror jag inte att man får sitta med en sån höjden som jag finner där. Men jag får nog gå helt klart då man är i verset det rätt gott och ta en Jerry and Mate lagt lika som förvojare och i andra ting och att och köra att du fyra när man sitter och köra där vi är och gen upp att det är större bättre än när det är där. Då gem till versetan så har vi alltid vidare till att jag skulle bli en versetare. Det är starta sitt egna, att köra sitt egna och att männa sitt egna. Det har varit alltid min drömmar. Jag började i 2004 och det var så just att jag var studerande. Jag har inte några pengar. Så jag startade tar ett anstökning av Viske, Navia. Vi en egen kapital på 2000 kronor. Så man börjar ju halvsmal kan man säga och bygga så upp härifrån. Kända januari 2004 startade vi och vi lyckas som öppna och lansera våra börja marknaden 14 april i 2004. Och så Jack Knox och kött. Vi kommer kötten att få en större part av det första marknaden. Men vi börjar på en väg att exportera. Vi börjar på en väg att sätta fokus på era marknader än bara färger. Och den första för till var Danmark. Så gärna för Norge och Sverige, Finland. Och lagen här är så färdig spekler i Europa. Och det senaste året har vi ett arbete i Island. Men det att vi kommer här till som man är det är inte det klarar man inte pura ensamma. Det är nästan viktigt att man har en folk att resa att man har familjerna, föräldrarna, systrarna, konerna och jag tror det går starfolk som klarar lite alla de uppgifter som man inte själv klarar lite så att en uppstartstående fyrtök och är det näkver trupler ja näkver trupler att lösa och utan gå jag från Ötlund så blir det till. Och idag, i 2011, så är Navia blivit en go, etablera fyrtöka, en stabil fyrtöka, och som här vill gå framtida runder. Och vi har lösning här i gang till nästa årene, och stäcker här. Vi har uppbyggt go koncepter, vi har kört vi att utveckla, och att männa till som vi gör, bäna för handbindiga mönster, men lösningar för livet och annat. Så att vi så jag bjärs för framtiden vi som vi ska fortsätta kraftene och färra bullrande in i 2012 och härifrån och så vidare. Så vi är snarare vill bara tacka för det att vi har ju den att bli årsens universitet här 2011. Tack för det.